Nu ska ni få träffa vår landsbygdsminister Sven-Erik Bucht, och för en månad sen så höll livet faktiskt på att ta slut. Ja, för på ett tydligt sätt sa kroppen ifrån, men efter ignorans från Bucht så blev läget akut och han var nära på att dö. Vi säger nu god morgon till Sven-Erik Bucht. God morgon. Ja, du var på konferens, Sven-Erik, i juni var det i New York när något hände. Berätta. Vi hade ju en havskonferens där som Sverige arrangerade tillsammans med Fiji, och jag hade ju många olika framträdanden där, tal som jag skulle hålla och vara med på seminarier. Och jag fick under den här veckan mer och mer bröstsmärtor. Och jag genomled den här veckan faktiskt. Mm. En del funderar väl efteråt, så varför gick man inte till läkare då? Men jag hade haft ungefär för 6-7 år sedan en infektion i matstrupen. Och när jag talade med en hjärtläkare efteråt när det hänt, så att det är ungefär samma symptom. Man får bröstsmärtor både och. Mm. Och det var kanske därför jag inte gick där till läkare, utan senare. Sen kom du hem från New York och då var det akut. Vad var det som hände då? Ja, jag landade ju tidigt på morgonen på Arlanda och åkte in till Stockholm och träffade EU-nämnden. Det hade väldigt besvärligt. Och sen tillbaka till Arlanda, jag skulle flyga upp på fredag eftermiddag till Norrbotten och mitt hem, och tog en hyrbil på Luleå flygplats. Och när jag närmade mig Kalix sjukhus, tänkte jag måste in, jag måste få någonting, att det är någonting i den här matstrupen igen, som det var för 6-7 år sedan. Och när det var EKG och ilfart tillbaka med ambulans till Sunderby sjukhus, länssjukhuset, och ballongsprängning och ett stent in i en av kamrarna. Du var så här nära hjärtinfarkt? Ja, det var en fördrängning, säger läkarna, på 99%, 1% öppet bara. Mm. Och du stod nära, man får nästan säga att det var inte långt ifrån döden du stod där alltså. Ja, det var ju väldigt allvarligt. Mm. Så att, och då hade du jobbat en vecka med de här smärtorna i New York och du fortsatte gå på möte i Stockholm. Då tänker man så här, du är inte klok. Ja, ibland kan man nog fundera på det. Att, ja, gjorde man rätt? Men jag hade inte varit med om det där för 6-7 år sedan. Mm. Att jag hade det här med den där infektionen i matstrupen, så hade jag ju nog reagerat på ett annorlunda sätt. Men jag var till 100% säker på att det är samma sak, för det kändes precis likadant. Mm. Som då. Vi har bilder som visar hur en del av ditt hjärta såg ut och hur illa det faktiskt var. Kan du berätta vad det är vi ser här? Ja, på en av bilderna där, jag tror det är den vänstra när jag kastar om dem nu, så är det bara som en sytråd tjock del av den där kärlet, det tjocka kärlet efter kurvan där. Ja, det är inte lätt för blodet att passera. Nej, det är nästan omöjligt, sa läkaren. Men sen efter några minuter efteråt så ser man att då har de öppnat det där, de har ballongsprängt och satt in ett så kallat stent där, så att det är ett slags rör som håller uppe ådan. Mm. Ja, där ser vi det, ja, precis. Och det är fantastiskt att du fick den här hjälpen, att det gick så fort. Ja. Men vad tänkte du, och vad tänker du nu, att du har faktiskt drabbats av något så allvarligt som ju tar så många människors liv? Jag tror att det är många gånger man tänker att det där drabbar aldrig mig. Va? Men det här kan ju givetvis drabba vem som helst då. Jag har ju talat med min läkare efter det här, och det är klart att jag som storrökare en gång i tiden, inte för så länge sedan storrökare, en sak, slarvat med motion. Mm. Så att mitt budskap till de som tittar på det här programmet, börja aldrig med några cigaretter, och om ni har dem så släng dem och börja motionera mycket mer och ät mycket grönt. Jag kan tänka mig också ditt liv då, mycket möten och mycket kontors sitter bakom och reser mycket och sådär. Då är det viktigt då att hålla sig i trim och gå ut och gå och käka bra och sådär. Absolut. Och det är ju för alla såklart, men ja. Sen är det här som jag just nu har, är det ju väldigt oregelbundet, så att man måste nog passa på tidigt på morgonen att ta en motionsrunda. Det tror jag är väldigt viktigt. Det gick ju rykten också om dig. Delvis därför du är här och berättar vad som har hänt. Mm. Ja, det var faktiskt så att jag mötte personer som var väldigt förvånade att se mig och säger att hur kan du vara uppe på benen? Du har ju fått en allvarlig hjärninfarkt. Mm. Och då tänkte jag, nej, alltså jag hade tänkt hålla det här i en mindre krets, men det går ju inte, så att jag tycker att därför också delvis är jag här idag och berättar att det finns ingen hjärninfarkt, men däremot fick jag en hjärtinfarkt och den är fixad till och jag mår jättebra nu jämfört med tidigare. Och också möjligheten att trycka på det här med rökning och motion och sådär. Även om det nu bara har gått en månad sedan du var med om det här, har du kunnat lägga om några vanor som gör att du minskar risken att drabbas av det igen? Ja, absolut, jag har ju gjort mina morgonpromenader
Så det har jag gjort. Nu under Almedalsveckan var det lite svårt att hinna genomföra dem allihopa. Men jag var med där och man går ju där hela dagarna innanför murarna. Mm. Så det blir en motion varenda dag där. Men vad har du fått för perspektiv på livet då? För det måste du ändå ha fått när du ändå var så nära och faktiskt att dö. Du har familj och du berättar och så. Jag menar, är jobbet lika viktigt? Är det lika viktigt att vara minister och jobba med politik och de här arbetstiderna du har och sådär? Det är viktigt, givetvis ett viktigt förtroendeuppdrag jag har, men det, samtidigt så måste man inte slarva med sin egen hälsa. Det tror jag att den insikten har jag ju nog fått väldigt tydligt nu. Att okej, gör ditt uppdrag, men också se till att man motionerar och rör sig. Och sen måste jag säga så här också, att man har ju hört så mycket dåligt om svensk sjukvård, men jag säger så här att när man behöver sjukvård i det här landet då fungerar den klockrent. Jag fick en fantastisk vård. Jag har träffat människor då också på sjukhuset som massor av folk som säger exakt samma sak. Svensk sjukvård, det är hjältar många av de här som jobbar där. Doktorer och systrar och undersköterskor och så vidare. Men hur enkelt... Ambulanspersonal, enormt Ja, de är hjältar och vardagshjältar varje dag. Mm. Men hur enkelt tror du att hantera situationen som så att inte... jobba för mycket och att kunna motionera varje dag när du väl när det blir en vardag igen här efter sommaren? Jag tror att jobba kan man göra mycket, men man kanske gör det på ett annorlunda sätt. Inte försöker att inte ändå stressa så mycket och framförallt att man rör sig. Och absolut inte röka. Mm. Jag vill säga det igen. Sköt om det nu. Ja. Vi är glada att du sitter här idag. Ja, trevligt att du kom hit, Sven-Erik, och ta hand om dig. Tack.